married for 27 years. I believed everything he said. Du behöver en paus. Det är lugnt. Ska ändå vara känsligare snart. Det här var skönt för oss bägge två. Vi behöver det. Oh my god. Don't you feel trapped? You work, but still you cannot choose where you are going. Kan inte du bara enda gång släppa det? Magnus! Stanna då! Nu! Jag kan stoppa. Jag kan inte hålla mig. Var fan är ni någonstans? Need a little time. Are you married? Yes. I mean, no. We're separated. Fakta är inte allt, Maria. Det handlar om hur man tolkar det. Hon kommer ta chansen då. I know there's something wrong. Han har aldrig något vapen, eller hur? Så behöver jag ställa några frågor. En gräns kan vara hårfin. Ibland vet man inte när man passerar den.